Välkomna till juristprogrammet i Uppsala. Jag heter Carolina och jag är studievägledare och står mitt i vägen, ser jag. Så kanske blir bättre. Med mig har jag också... Linné heter jag. Pluggar min sista termin på juristprogrammet. Så att det är soon to be jurist. Yes. Så vi tänkte berätta lite om juristprogrammet här i Uppsala. Juristprogrammet är ju 270 högskolepoäng. Och det motsvarar 4,5 års studier. Det består av en grundnivå och en avancerad nivå. Och leder till en juristexamen som ju är en yrkesexamen. Och jag ska också säga till er som inte vet det, men 30 högskolepoäng motsvarar en termin. Kan vara bra att veta. Yes. Grundnivån ser ut så här. Det är de tre första åren. Och man får en översikt över rättssystemet och teoretiska kunskaper, helt enkelt. Och de här är fasta, liksom. Det är lika för alla studenter som läser juristprogrammet. Så ser det ut. Jag tänker inte rabbla upp allt. Det här finns ju också att hitta på hemsidan. Jag ska också säga att juridisk metod, som står på T1 där, det är någonting som man läser under hela utbildningen som man liksom jobbar med. Jag kommer till det lite senare också. Avancerad nivå, då läser alla studenter en kurs som heter rättshistoria och allmän rättslära, som är 15 HP. Här har man också möjlighet till lite valbara kurser, fördjupningskurser, en 30-poängare och en 15-poängare. Vill man så kan man åka utomlands här och läsa fördjupningskurserna på ett av våra utbytesuniversitet. För det brukar vara ganska många som är sugna på det för just programmet. Examensarbete ska alla skriva, 30 HP. Vill man så kan man också praktisera, och då praktiserar man halva tiden, 10 veckor, och så skriver man uppsatsarbetet andra halvan. Ungefär hälften av våra studenter väljer att praktisera. Och man ordnar sin praktikplats själv hos oss. Så ser det ut. Här har vi exempel på våra utbytesuniversitet. Jag har inte fått plats med alla tyvärr, men det är några av dem. Och det här kan man också gå in på vår hemsida, djur.u.se. Vi har också en studievägledare som jobbar bara med sånt här om man har specifika frågor. Så man kan kontakta henne. Uppgifterna hittar ni också på hemsidan. Här har vi också exempel på fördjupningskurser. Kan vara kul att se. De här kommer ges nästa läsår. Och många av de här ges från år till år hela tiden, men det är några få som brukar falla bort och så brukar några nya tillkomma. Men ungefär så här ser det ut. Då vet vi vad vi läser på juristprogrammet, eller hur? Då är frågan, hur läser man juridik i Uppsala? Jo, man studerar som en jurist jobbar, kan man säga. Man analyserar och försöker lösa juridiska problem. Man får lära sig en metod, juridisk metod kallar vi det, där man liksom får lära sig att hitta, leta, söka efter svar i juridiska texter. För på juristprogrammet handlar det inte om att man ska proppa in saker och kunna utan till, utan för juridik är ju levande, det förändras ju lagar och förordningar. Så man måste bli bra på att hitta i de här texterna, för det är mycket text. Yes. Kurserna är uppbyggda kring seminarier och så får man juridiska problem som man ska försöka lösa till de här seminarierna. Och det gör man först med självstudier på egen hand, men också i basgrupper så att man tillsammans försöker lösa det här. Det är också föreläsningar som komplement. Och självstudierna då, handlar om att läsa och försöka förstå de juridiska frågorna, problemen. Försöka hitta tänkbara svar. Och argumentera för de svaren man kommer fram till. Varför är just det här den bästa lösningen för det här juridiska problemet? Och jag har ju inte läst utbildningen, men det verkar jätteroligt. Och jag har hört att det är väldigt mycket text, bland annat. Yes, väldigt mycket att läsa. Vad betyder det då? Hur mycket? Ja, alltså vad ska man säga? Självstudier, som Karo precis berättade, så är ju första 6 terminerna att man läser alla typer av rättsområden i princip. Och då är varje termin uppbyggd på att man just har självstudier, basgruppsmöten och seminarium. Om man då börjar med själva självstudiedelen som vi har här,
så går det ut på att man får liksom en seminarieuppgift och då är det någon typ av case som vi kallar det. Det vill säga det har hänt någonting. Lite som att man jobbar som advokat så kommer det en klient till en som säger att jag har varit med om det här eller mitt bolag var med om det här eller jag har skilt mig eller jag blev utsatt för ett brott eller vad det nu än är som har hänt. Det är liksom som ett scenario, en liten berättelse. Och då ska man läsa på om det här, precis som man skulle göra om man jobbar på byrå liksom. Man försöker hitta vilken typ av juridiskt problem är det vi har här. Man försöker liksom förankra problemet i någon typ av liksom lag eller någon typ av bestämmelse. Och då läser man på om det. Man använder sig av den kurslitteratur man har. Det kommer inte stå i uppgiften att det här handlar om familjerätt och det här handlar om ett samboavtal. Utan det måste man liksom komma fram till själv när man pluggar på. Så man läser i litteraturen. Man använder de kompendium som man också har utöver kurslitteraturen. Och kompendium är pappershögar med rättsfall och artiklar. Och så läser man såklart lagtexten och eventuella liksom lagkommentarer till den här bestämmelsen. Och så försöker man strukturera upp ett svar för sig själv. Och det som är bra med självstudier är att man kan sitta på biblioteket vid en sån här grön, mysig lampa. Eller sätter man sig på ett café, eller sätter man sig hemma, eller med kompisar på de studieytor som finns. Och så läser man igenom allt det här materialet och försöker strukturera upp ett svar. Och det man snabbt kommer in sig på i programmet är att man kommer aldrig komma fram till ett svar. Utan du kommer på något sätt bygga någon typ av argumentation kring att men det är nog den här lagen och den kan tolkas så. Och det kan förankras i det här rättsfallet som är ganska lik den här uppgiften. Och i den här artikeln som den här gubben eller ibland kvinnan har skrivit säger att så här kan man också tolka det. Och så kommer man fram till någon typ av, så här tror jag att vi skulle kunna lösa det här problemet. Så här kan jag hjälpa den här klienten, så här kan jag hjälpa det här bolaget. Och då är jag klar med mina självstudier. Och det kan ta allt ifrån första liksom, terminen så kanske man sitter i 7 timmar och fattar ingenting. Och sen när man läser på T6 eller som jag som precis har läst fördjupningsnivå, då kanske man lägger 2 timmar och bara, nu har jag en bra grund för att kunna argumentera för det här. Vad blir alltså bättre helt enkelt? Yes, ja. Det är tanken. Och bra. Ja. Sen då, när man har gjort det, då träffas man i basgrupper. Och det är det 5 studenter i varje basgrupp. Och då pratar man om vad man har kommit fram till. Och resonerar och diskuterar. Hjälpa varandra förstå. Det handlar ju mycket om att man tillsammans ska liksom bli bättre, helt enkelt. Och komma fram till ett tänkbart svar. Och argumentera för det. Mm. Hur funkar basgruppsmötena? Alltså, det är ju väldigt det är liksom en grej som är väldigt, väldigt trevligt med Uppsala. Att när man har suttit där själv på sin kammare eller om man då har suttit bland sina kompisar så bygger ju självstudierna på att du sitter själv. Visst, du kan ju fråga liksom kompisar, men man behöver den tiden själv för det är ganska högt studietempo. Så du behöver sitta själv och fundera. Men när man då träffar sin basgrupp så är det, som Karo sa, 5 personer man träffar som har hållit på med precis samma uppgift. Och det som är trevligt med det är ju att man får liksom bekräftat att oj, jag tänkte ju rätt. Det var ju den här lagen jag skulle vara inne i och det var ju det här rättsfallet som var aktuellt. Men du blir också lite så här dra mattan under fötterna på dig för att ibland så har du ju tänkt helt fel. Eller du kanske har missat ett rättsfall eller har tolkat liksom lagkommentaren fel och att någon har läst om den en gång för dig och bara om det var inte så där den skulle vara. Så basgruppen är ju verkligen ett tillfälle att ta del av vad andra tycker om precis samma sak som du redan har läst på om. Och det kan man ju göra på någonstans på universitetet så sitter man där 5 stycken och vänder och vrider på det här problemet ännu en gång. Som gör att du får dina argument ifrågasatta och också kanske då bekräftade. Ja men precis. Mm. Och det är ju det basgruppen är till för. Yes. Yes. Sen då kommer man till seminariet som är det man ska komma fram till helt enkelt. Och där hör man ju precis, i princip samma sak. Alltså man redovisar vad man har kommit fram till, hur har man kommit fram till det och varför. Och att svaren inte är det viktigaste, precis som du sa, utan att det är resonemanget som faktiskt är det viktiga i det här. Och argumentera. Mm. Hur funkar ett seminarium? Är det en lärare som står och babblar? Eller hur? Mm. Alltså seminarierna är ju, det är väldigt olika beroende på vilken lärare man har, hur den gillar att jobba och kanske också vilken termin det är. Men generellt så står liksom läraren längst fram i den här salen och så sitter man med sin basgrupp. Om det då är 5 personer i en basgrupp så är det normalt 5 basgrupper i en klass, det vill säga 25 personer. Man sitter med sin basgrupp. Läraren kanske har någon liten inledande del kring bara idag ska vi prata om skatterätt och vi ska prata om den här typen av skatterätt. Och sen så säger man att okej, då hoppar vi in i seminarieuppgiften eller uppgifterna.
Och sen delegerar den kanske ordet. Den kanske så här, ah, men basgrupp A, hur tänkte ni kring Pelles skatteproblem där? Och så får basgrupp A berätta sin grej. Då kommer man ganska snart inse att ah, men basgrupp C har en helt annan tanke på det. Eller så har de samma tanke. Man liksom helt enkelt går basgrupperna runt under seminariet. Och seminarieledaren fördelar ordet. Den kanske skriver ner och konkretiserar ner saker på tavlan. Det är sällan den säger att ni är helt fel ute och cyklar. För att det är man inte när man har pluggat juridik och verkligen så här ansträngt sig och hjälpt sig åt i basgruppen för att komma fram till någonting. Men den kan säga att, ja, men som jag då, som håller på med straffrätt, och så har vi någon situation där det är någon som har slagit till en person. Då kanske jag argumenterar för att det är misshandel. Men medan den läraren säger att ja, men det där är inte bara misshandel, det är grov misshandel. Man får liksom vägledning av seminarieläraren under det här tillfället. Men den kommer som sagt inte ge er ett svar, utan den mer lyfter fram att ja, du kan argumentera för misshandel, men med grund i det här rättsfallet så är det nog en grov misshandel. Och det får man ju då av dels av de andra basgrupperna och av seminarieledaren. Och ibland så är seminarieledaren ganska passiv och så är det en basgrupp som fördelar ordet istället. Så det går lite olika till. Och jag inser nu, gud vad jag pratar, jag ber om ursäkt om det för mycket. Men jag inser nu att det låter som att vi pratar om samma typ av uppgift liksom, i fyra dagar. Så är det ju inte. Alltså självstudierna är kanske en dag och sen har man basgruppsmöte dagen efter och så har man seminarium direkt efter på det. Så det är liksom inom loppet av 24 timmar som man har förberett ett seminarium. För det kommer ju snart ett nytt. Liksom. Hur många seminarier har man i veckan? På T1 när man är ny och väldigt grön så kanske man har ett eller två seminarium och någon föreläsning max. Så det är väldigt lugnt tempo. Man kanske har fem eller fyra böcker och några enstaka kompendium. Medan man på T6, alltså det vill säga sista grundterminen år 3, kanske har tre seminarium i veckan och två föreläsningar. Och så är det 12 böcker man ska gå igenom. Liksom. Så att det är ju en upptrappning i det där. Det är liksom inte men det är ju för att ni blir bättre på det, eller hur? Precis, det går snabbare liksom. Att läsa. Ja. Exakt. Delta aktivt jag skrivit, men det är ju det handlar om också. Ja. Föreläsningar har du pratat om nu, ja. Att det är några per vecka typ. Mm. Ja. Vad bra. Kurserna då? Våra kurser är terminslånga, så de är 30 HP. Och de består av tentan och obligatoriet. Och obligatoriet det är allt annat utom tentan. Seminarier, PM, opponering, muntlig framställning med mera. En del kurser har också hemtenta mitt i terminerna, men det är inte alla som har det. Men alla kurser har, i alla fall på grundnivån de 3 första åren, så har man en salstenta i slutet på varje termin. Och den här salstentan handlar ju inte heller om att ni ska kunna alla lagar och förordningar utan till i huvudet, utan ni jobbar ju på samma sätt där som inför seminarierna. Man får ta med sig kurslitteraturen och sina egna anteckningar och så får man juridiska problem som man ska försöka lösa själv då, skriftligt. Och 5 timmar har man på sig. Hur upplever du tentorna? Ja, alltså, tentor är aldrig... Hur kul tycker ni det är att skriva prov på gymnasiet? Liksom? Det är ju inte jättekul. Det är inte jättekul att skriva tenta. Men man är ju preppad inför den här tentan. Så man har ju gått liksom, och tragglat det här rättsområdet eller rättsområdena under en hel termin. Så man känner ju när man skriver tentan att man är förberedd. Och det som är bra med just Uppsala tentorna är att det är det vi har hållit på med. Det kommer återigen vara kanske 3 eller 4 uppgifter där Pelle och Lisa har gjort någonting och varit ute på stan och köpt någonting eller haft ett företag. Det är ett case som finns många delar i att plocka poäng på, som vi brukar säga. Det finns många juridiska frågor att identifiera och argumentera utifrån. Och det behövs 5 timmar, för man skriver liksom som en galning, för man har så mycket att säga och så mycket att få ut på papper. Så att jag upplever dem ju som, det är inte kul att skriva tenta, men man tränas in i den här juridiska metoden och man får möjlighet att visa den på tentan. Perfekt. Japp. Juristprogrammet kan man ju söka på antagning.se. Sen finns det en liten annan väg in på juristprogrammet också, och det är att man läser juridisk grundår. Och det motsvarar termin 1 och 2 på juristprogrammet. Man läser precis samma kurser med samma lärare. Och får man då, nej, man kan läsa det här också i Uppsala, men också på Campus Gotland. Det är lite lägre antagningspoäng, och på Gotland är det ännu lite lägre antagningspoäng. Och det här togs fram för att man vill ge alla möjlighet att få en chans att komma in på juristprogrammet. Och får man då VG på den här kursen, juridisk grundår, då blir man erbjuden en plats på juristprogrammet i Uppsala och får fortsätta termin 3 där. Yes.
Alltså de som får VG. Ja. Ja, precis. Alltså VG är det högsta betyget man kan få. Man kan få godkänt eller VG eller underkänt då. De som får VG blir alltså erbjuden en plats. Och får alla studenter VG så blir alla studenter erbjuden en plats på programmet. Så det finns ingen liksom konkurrens om de platserna. Så det kan vara bra att veta att det finns en möjlighet. Eller om man bara vill prova på två terminer för att man inte är riktigt säker. Så kan ju det också vara roligt. Jag har lite antagningsstatistik med mig. För de här finns inte på UR för att vi gör vår egen reservkallning. Men det här är sist antagna till juristprogrammet i Uppsala. Våren 18 och hösten 18. Så vanligt betyg från gymnasiet så 19,73 var det i våras och 21,15 var det nu i höstas. Så det är ut. Sen har vi juridisk grundår. Uppsala, det är bara antagning på hösten till det här juridiska grundåret. Uppsala hösten 17 och hösten 18 ser ni där. Och sen har vi Gotland längst ner som har 17,99. Så det är ganska mycket lägre där. Så det kan vara en väg in om man är jättesugen men kanske inte har 21,15 i betyg. Student i Uppsala. Jag läser ju inte i Uppsala. Jag har läst i Stockholm och så har jag läst en kurs bara i Uppsala. Men jag tycker att Uppsala känns som ett enda stort campus. Alltså det är typ jättetrevligt. Vad säger du som är student? Jag instämmer i att det är typ jättetrevligt. Verkligen. Nej, vad ska man säga? Alltså det är ju... Juristprogrammet är ju kul i sig, definitivt. Kul och utvecklande och man träffar en himla massa trevliga jurister. Men det är ju liksom, alltså kryddan är ju definitivt att just plugga i Uppsala. För att när man sitter där och tragglar med självstudierna och har basgrundsmöte och haft seminarium så är man liksom 200 meter från domkyrkan och ett annat pampigt universitetshus och man har liksom nationerna vägg i vägg. Nationerna är ju som små slott i sig. Liksom. Det finns allt ifrån klubb och barverksamhet om man gillar att festa och är sugen på det. Men man kanske också vill liksom, träna och då kan man säkert gå med i någon löp- eller bollsportsförening inom den här nationen. Och man kan gå till något stort campus 1477 gym. Man kan engagera sig i liksom, kulturella saker som körverksamhet och teater och matlagning och sådana där grejer. Så det finns verkligen någonting för alla. Så utöver att man liksom tvingas in i ett socialt sammanhang på juristprogrammet som student och i basgrupperna så finns det också möjligheter att så fort man liksom är klar med sina studier eller sitt basgruppsmöte gå och ta en öl eller gå och liksom, hitta på något annat kul på, inom nationslivet. Precis. Och det finns ju 13 olika nationer så det finns ju att välja på. Verkligen. Som har olika verksamheter. Man kan äta lunch, man kan gå på klubb som du sa. Ja, massa olika grejer. Så det verkar jätteroligt. Och studentbostäder, är man osäker på om man ska plugga i Uppsala så kan det ändå vara bra att ställa sig i kö. Det är ju bara att tacka nej sen, tänker jag. Men här är lite förslag på vart man kan ställa sig i kö, helt enkelt. Är det någon som har några frågor? Yes? Nu hör inte jag dig. För hand, men det är på gång med datorer. Vi vet dock inte när det blir klart. Men det har upphandlats precis, så att det ska vara på gång. Yes. Ja, men tack då, Linnea. Ja, tack. Och tack för att ni lyssnade.